Hon sa, jag jobbar på café, men snart så drar jag till Paris. Det är så mycket jag vill se i mitt franska paradis. Jag ville ropa till dig om jag var kär, men istället sa jag balt. Där är det varmare än här, och där finns kaféer överallt. Och där dansar de på gatorna och går på boulevarderna och säger oui, oui, madame, merci. De ställer upp staffliet, ja, där kan de leva livet. Och aftonen går de på komedi. De dricker franska vin på franska filmer, och alla konstnärinnor gör succé. Och dit åker jag snart, det ska bli så underbart. Jag ska bli en fransyska, jag med. Sen sa hon, du bra, det är allt bra. Allt känns så konstigt på något vis. Jag ville ha. Ska du inte följa med mig till Paris? Nej, än så länge så stannar jag nog kvar. Jag har ju teatern och mitt band, och här har jag ju min stammis bar och ett andrahandskontrakt i Farsta strand. Och här super vi på lördagar och som fan på söndagar och tar en veckas charter till någon strand. Men sen kommer man tillbaka, för man älskar ju och hatar detta laglidiga kaffebryggarland. Överallt snobbarna på söder, där finns det som man behöver. Där var snygg Kristin ifrån min gamla klass. Ja, här stannar jag kvar, jag är glad för allt jag har. Så det är